Tyvärr, kompis. Du har förlorat de pengarna du investerade. Hej mina damer och herrar, med anledning av nyliga händelser på börsen så har vi en liten fredagsspecial till er. Filippa, varsågod. Vad är frågan? Ja, vad händer när ett bolags aktie avnoteras? Och då, det är en liten tråd här som jag har hittat på sociala medier. Så att det är någon som har skrivit man får väl tillbaka pengarna om man skattedeklarerar det man har förlorat. Så jag tänker att du ska få ge en kommentar på detta. Ja, Hur ligger det till egentligen? För det första, ja, man ska deklarera vinster och förluster om man har en depå. Och Ja, precis. Depå är ju ett sätt där man köper aktier. Det är som att man har en börs där man betalar ett courtage och man betalar en avgift för att köpa någonting och sen så säljer man någonting och så har man gjort vinster. Och sen så i slutet av året så har man gjort vinster och man har gjort förluster och man kan liksom kvitta dem mot varandra och mellanskillnaden är det enda man måste skatta på. Okay. Det är egentligen inte så viktigt för det är någon som pratar om så här, ja man ska deklarera vad man har förlorat för att dra bort vinster. Det ska man ju. Det ska man göra, men vad som händer med om en aktie avnoteras på grund av oegentligheter eller en aktie störtdyker på grund av att ett bolag kanske är väldigt, väldigt misskött. Det är att man förlorar pengar. För så här är det. Vi här och alla poddar som har olika finansiella aktörer som vill annonsera och uppmuntra till att man kan investera och man kan placera pengar. Vi är alla supertydliga med att investera och att placera medför alltid en risk. Det är egentligen det enda säkra man kan göra, det är att ha pengar i madrassen eller att stoppa in dem i sitt eget skattekonto. Det är det enda säkra. Vad som också är säkert då, det är att man kommer förlora i värde därför att vi har en inflation som gör att pengarna minskar sakta i värde. Å andra sidan då så vet vi att vi kan placera våra pengar med olika sorters risk beroende på hur väl insatta är vi i det vi handlar i, men också hur väl vi sprider risker genom att investera i många olika saker för att kunna balansera att här borta, jag kommer tappa här, men här kommer jag vinna. Men återigen, det finns alltid en risk förknippad med att placera i aktier och det, om du lyssnar på en genomsnittlig podcast och det är någon finansiell aktör som gör reklam och säger handla gärna här, blablabla, det är så himla smidigt och lätt och enkelt, så har man alltid en disclaimer. Men kom ihåg att investering innebär risker för att dela eller hela det investerade kapitalet. Tänk på att det kan svänga. Att investera i aktier och fonder har över tid varit ett bra sätt att få dina pengar att växa, men hur det går i framtiden det vet ju ingen. Det kan gå upp och det kan gå ner och det är inte säkert att få tillbaka pengarna du satte in. Så det, i enlighet med lagtext så måste man alltid vara tydlig med att investeringar innebär en risk. Det är inte helt säkert att du får tillbaka dina pengar eller det är inte helt säkert att du får tillbaka ditt investerade kapital. Det är sanningen. Och när ett bolag avnoteras, det inte går att handla längre över börs eller det handlas kanske på en annan marknadsplats och kanske kostar otroligt mycket mindre mer eller att det har dykt och du har förlorat värde. Då har det hänt. Precis det som du blev varnad för och som du tog en informerad risk, ett informerat beslut på att göra som var att du köper trots att du vet att det finns en risk. Och när du förlorar pengar, det är också det som händer. Det är ingen som någonstans har skrivit att du får tillbaka dina pengar. Nej. Det är bara väldigt, väldigt otur. Och det visar återigen varför gör vi det här programmet? Varför ska du läsa på? Varför ska du fråga? För att ju mer pengar du placerar i saker som du inte förstår, ju mindre informerad du är, desto mindre kvalificerad är du själv att bedöma risken. Ja. Så tyvärr, kompis, du har förlorat de pengarna du investerade. Lär av det. Men jag vill också säga till dig och alla som har gjort det. Det är mänskligt.
Det är mänskligt att ryckas med i en hype, exempelvis på andra sociala plattformar. Och sen förstår jag också att när man har hört den här disclaimern, att tänk på att du kan förlora, att det är lite grann så här, det försvinner. Man hör inte det. På samma sätt som det står på cigarettpaketen att rökning dödar. Det står på snusdosan att det här är extremt beroendeframkallande. Man filtrerar bort det. Ja, exakt. Och där vill jag passa på att slänga in en personlig käpphäst som stör mig väldigt mycket. Därför att vår regering har från och med förra året infört då för att hjälpa konsumenterna att fatta informerade beslut kring lån. Så har man satt en liten varningstriangel där det står så här. Tänk på att det kan kosta pengar att låna. För det första så är det otroligt diffust. Men för det andra så visar just den här avtrubbningseffekten. Att när du har sett ett budskap eller hört en disclaimer tillräckligt många gånger så... Ja, men man ser inte den. Den passerar, eller hur? Mm. Så lite härligt svar, men den bittra sanningen är man kan förlora pengar på marknaden. Så är det. Och det är därför som man alltid säger att man ska inte placera pengar som man inte kan förlora. Nej. För det är en risk. Men läs på och förstå vad du investerar pengar i, så minimerar du den risken. Ja, verkligen. Och då är ju egentligen det enkla svaret att ett aktiebolag avnoteras är samma sak som en aktie störtdyker egentligen. Det kommer inte få tillbaka. Värdet försvinner och det finns inget som den här skribenten skrev, man får väl tillbaka sina pengar. Nej. Du placerade dem, därmed tog du en risk. Du bettade på någonting. Ja. Så sur läxa, hoppas det inte var för mycket pengar. Hoppas. Ja, verkligen. Nu räcker det. Här på det. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.